sau này. Nej, det gick bra. Ja, om inte han såg runt upp var den. Ja.
hörni. Då ska vi se vad det håller för då. Kom igen Emil! På att stänga däck här idag. Jag hoppas det. Han åker i där. Ja! Ja! Ja, kom igen! Jag tror vi är på trean till och med. Ja, det var väl en fin uppföljning. Ja, det var värt en applåd. Fick jag se en sak här som jag trodde aldrig skulle få se igen. Hälsar hon också hörni. Ja. Finns det någon ensam kille i publiken? Jag tror hon menar att hon är ensam tjej bland de tävlande eventuellt. All right, då ska vi se. Och där kommer vi upp i fart. Stabilt och stilla. Nina håller koll på temperaturen där inne. Burnout. Hej, tvekan här inte. Höger plåten, höger dojan i backen. Det här har hon gjort förut. Ordentlig idrottsprestation. Det är linje med att vinna Vasaloppet. Titta vad snyggt. Oj. Nina. Fy fasen, vilken proffs! Vad säger publiken om det här då? Högt hittills tror jag! Ja, upp i ledning! Ja. Det är båda gott! Maskiner. Hur låter det för publiken då? Vad tycker ni? Ja, bedömning hörni! Det var lite tomt. Jävligt häftigt. Det är lite svårt att hålla fast en hot rod. De är ju lätt i nosen. Ni såg ju det han gled med. Det var ju också med och tävlade igår på strippen och gjorde väldigt bra ifrån sig. Ventilera ur så han såg vart han skulle. Ja. Vänster där, ja. Bjärsan är en riktig kändis här igen.
Ja, varsågod Micke! Micke ska ut och sjunga lite för oss nu. Ah, man behöver få till lite sikt helt enkelt. Snäpp på för att det fick hänga med ut. Ja, vi tar en applåd till för Micke hörni. Komma hit och det har krånglat och det har skruvats natt och